Ja, här hörde du. Ja. Jävla kicks. Nej, jag hoppar inte. Hello guy. Hello, ska du skjuta mig? Skit. Det kommer en lobby. Alltså snälla. Han kommer där. Jag vet. M4. Där är en throw in fire. Grenade out. Han försöker inte dölja det. Ah, fucking nice. Sala. Ah. Vi måste vinna bara för att vinna mot den här. Jag ska Plön, om du lägger upp denna videon direkt sen efter du har spelat in. Sen tar du och länkar hans profil i Okej, jag kollar nu då. This last guy is obviously hacking. You guys agree, right? He's tired as fuck now. Hur ser du pre-fire? Alltså, han är det sämsta hackern! Did you see the pre-fire on him? He fired when you went for it, but didn't. Man, main, what? If you are good at this game, then you should No. How? Throwing smoke. I'm throwing a flashbang. I'm throwing a grenade. I was rushing. Here you go. Flashbang. Be clear. Alltså, nu försöker han liksom förklara sig, va? Jag hackar inte alls, va? Åh, men vad fan! Men... Jag är inte alls klar. Jag sa B. Jag får reportat honom nu då. Ja, då. Alltså herregud. Varför försöker hon inte stölja det? Han visste att det handlade om han också. Det visste han bara nice hacks, men vi sa aldrig hans namn. Han bara visste att det handlade om honom. Kolla hans profil och kolla kommentarerna. Nice hacker. Och sen direkt efter det, please teach him how to play CSGO. Så han stryker dit en hacks. Go, go, go! Alltså, vi bara försöker vinna, men ändå försöker kolla runda just nu. Mina stress är inte den bästa, det där. Jag ska bara se ifall han... Du, han kommer skjuta in genom smörken, Marcus. Ja. Och jag står i hörn innan. Det finns en kille Heavens med taggad 57. Han kommer. Han är bra, alltså han är bra på riktigt. Den här är bra. Jep. Är A klar? Amen! Ja! Du vet att jag ska... komma där exakt där också. Läs från här. Such pre-fire. Vänta. Yo, no, he hacked me. I did not. And now we only talk English, yes?
Vad är prim? Prim. I'm throwing a flashbang. Nej! Han vet exakt var jag står! Alltså jag orkar inte med warhackers! Visst i helvete att han kan ha aimbot, men fan wallhack är fan det sämsta kik som har uppfunnits. Ja, skjut mig då, din jävla fitta! Vadå? Ja, genom väggen också, genom väggarna. Hans main är supreme, då är jag fan global. Nu var han på... Alltså Ernie är jävligt bra. Jag reportar han på hans profil också. Jag skrev honom. You have no clue, so shut the fuck up. Fråga han hur han visste att vi pratade om just han. It is time now, my brother. Fuck! Jag tänker gömma mig på ett sånt här ställe som ingen någonsin kollar på, se ifall han hittar mig, okej? Eller se ifall han warbangar mig. För att han är ju rädd. Alltså det är ju så jävla kutastiskt. Han kommer och våldtar snart. Man kollar ju inte här. Va? Man kommer ju inte här och kollar. Man bara går till det här stället. Man bara väntar tills jag sist kvar och sen kommer han. Men sitt in i hörnet. Yes, jag fick lampen. Var B? B. Ja men det kommer det finns här. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. Marcus, vad är det? Johan, Marcus, eller jag hjälper dig. Nej, du behöver inte droppa någonting till mig. Jag har gett upp matchen. Vi kommer inte kunna vinna. Han sitter där med wallhack som tar... Glöm, nej. Jag vill ha den. Jag vill ha den. Ska du campa spawn? Campa spawn? Ja. Vad är plan? Jag vill ha. Okej. Okay. Vi går på campspan. Bara. Och campspan. Nej, jag vill. Ställ dig på något sånt. Ställer du i gym. Alltså ingen kollar någonsin på det här stället. Ingen kollar ju här heller. Här, vänta, Joel dör honom. Kom nu, Marcus, kom nu. Vad är du? Ja, han dog. Kom nu, nu har vi chans. Du kommer in här till Joel. Jag ska bli. Kom. The hacker is dead. The hacker is dead, kom här. Or, please. Vi måste vänta på mig så att vi inte går ensamma, så att vi dör igen och en. Nej, heaven. Va? Det är pre-fire. Alltså, kan han sluta? Sitta och berätta var man ska gå. He's tag 60 by me. Ska han också, eller? Nej. Är ni? Nej, den andra snubben var ju... Mario har 400 timmar. Okej. Han är, yeah. Han är med i en, vad heter det?
med i en grupp där det visar bara... Ja, Mario är ganska bra, han har liksom... jag tror inte Mario fuskar. Inte jag heller. Han är ju... Han verkar bra. Okej, okay, jag ska rusha en sak där man inte... Jag vill ställa där man inte brukar rusha. Ifall han vet, vänta på mig då, då är det ju liksom... Vadå? Left the game. No steam logo, va? Alltså, om det ska komma upp vattenfall nu... Då kommer jag bara gava igen. No steam logo, va? Vad betyder det? Nej, men det betyder att han bara lämnat. Ja, oh, just det är så här, ifall... Ifall man hackar, så stänger man ju av sitt steam. Han blir... För att inte bli vaktbannad. Oh! Förlåt. Meow. Bandig. Fan är bomb. Okay. Alltså nu blev han ju ett jätteenkelt att besöka. Men det var ju snyggt. Jag dödade dem, mamma. Did you shoot me with the deagle? I'm gonna write you with this decoy. Va? Move it! Jag satsar 500 spänn att han kommer att pre-fire mig. Vet du vad man skulle kunna göra som inte skulle räknas som fusk? Ifall man bokstavligen sätter en robot framför sin dator som håller i musen och AWSD. Det hade inte räknats som fusk. Han är lobby. Nej, jag hoppas du dör i helvete, jävla äckliga hiv. Joel, kolla runt mig. Ja, lite fragg, jag är tillbaka. Eller hur är det? Nice. Kul då. Där, ska vi kolla på det. Vad är det där? Nej, fan. Den förtjänar ju inte att vara ett rosa vapen. Nej, den förtjänar att vara ett brottskill. Har han stängt av sina warhacks nu eller? Jag tror det. Let's go! Har du reportat honom förresten? Ja, men kan man se chatten i... I Overwatch. Nej. Okej, han har garanterat inga wallhacks. Men så, där kommer en här från uppe och ända nere. Eller... En är uppe. Vad gjort? Är det du gjorde? Nej. I'll hold the beat. Nej, sista outside. Sista outside. Kom av sig. Min katt sitter i vägen liksom. Kom. Istället sätter vi stopp i vägen. Alltså, jag bad det inte att sen använda teleporting hacks. Det finns inga sådana hacks. Det gör du visst. Det finns bara glitches. Nej, det finns teleporting hacks. Hur fan ska man teleportera? Jag vet inte, men det var väntan en video. Där hoppar han så fram tre skador av och han har aimbot också. Det är sannolikt stark. Jag... De är här, B. Mm.
snälla. Sluta på det. Jag sitter i vägen. Jävlar, kom ner hit snälla. Bara hoppa ner och bara lägg dig ner. Lägg dig ner, okej. Okay. Alltså, jag hoppas att han får vakna så det smäller om det. Han bara, men jag har varit med i 60 Overwatch-filmer och jag har inte blivit bannad än. Titta, han har inte fått en kill. Sen han gör ingen. Deploying decoy. Throwing smoke. Deploying flashbang. Ska du sätta dig bakom lådan då? Jag sätter mig framför dig. Det är AD, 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 alla har korsat. Go heaven. Och heaven? Nej, go heaven. Jag tänker gå outside bara för att jag kan. Jag kommer missa, jag kommer missa sig och gå heaven. Där inne i det lilla rummet. Smoke! Ah! Va? Men vad gör min teammate? Va? Okej, okay, det var inte plön. What? Har han tagit på dem igen? Ja, han har tagit på dem igen. Fuck you. What? Alltså, what? Did you guys see that? He doesn't even try to hide it. Nu ska jag... Jag tror han har aimbot nu också. Han bara har spåret. Alltså, det är ändå... Det är kul att man hittar när han är så... Nu ska jag sätta mig på ett ställe där man ingen sitter. Här brukar jag aldrig någon sitta. Throwing flashbang. Alltså, står Mario där... Kiken. Du, kom hit, men... Det är här. Jag har mina walls här som jag använder. Planta A. Yep. Nej. Är häken kvar? Nej. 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 Men Mario är bra. Mario, nej. Heaven, heaven, heaven. Han var här. Oh, bra. Försökte Little Fragger nosegove eller knifea någon. Jag vet inte. Ja. Jag skulle väl möta en NVN på min dag, på en av mina datorer. Decoy! Decoy down! Jag får sitta bakom lådan där, Marcus. Ja, ja. Se ifall han prefire mig. Han smakar, han smakar, han smakar. Men... Och han fuckar plön också. Ja, men jag var lite fuckad ändå. Jag var i en jättedålig position. Även mig. Vilket vapen har du gjort? Okej. Okay. Okej, okay, nu är det bara... Ah. De vill kicka Mario för det. Vi gör Mario på rum.
Joel, Game of Thrones reference. Gå till dig, Mario! Deploying decoy. Kolla chatten. If the girl tells your name, she will get her walls back. Okej, det är B. Okej, jag tar... Outside. One is outside. That's the hacker. Ifall han vet att jag sitter här nu. Ser, Marcus, ser du hur min M4 landar? Va? Ser du min M4 landar? Var va? Sådär, ser du min landar? LOL. It's maybe me. For you. Joel, du skulle se till min M4 landade. Den landade, du vet... Ifall man sätter iväg sitt vapen så lutar man ju den mot väggen och så är det jättefint. Ja. Precis var det så. Nej, det var mycket svårare. Fast vi defendar ju också, det är mycket svårare att... Ja. Liksom, han måste ju gå så. Alla är ute på. Alla? Ja. Ja, det var så där, Marcus. De kom upp och sa dem bort. Alltså, de var aldrig nog för att fixa det. Men är ni? Ja, vad fan är den satt den? Good try. Är ni på liksom den här ställningen eller vad? Vad fan är det? Du vill hit emot Nosecop. Eller jag kan köpa av ett eller något. Jag har jättemycket... Du ser någon need a drop. Marcus, du får en några person. Move it, move it! Snälla. Kommer att testa det igen. Är det outside? Ja, det är nog outside. Ja, det är jag igen. Lite låg stängt. Kymmer. Ja, igen. Jag död Mario. Han är där. Fast där då. Ja. Det blir dusigt. Alltså, hans ben! Bomben ligger och har så har den sett. Outside, håll bakom, håll bakom. Ja, jag dödar lite frägar. Han har inte hacks på nu. Tror jag inte i alla fall. Vad håller du? Jag håller typ lite överallt. Ja, oh, han är outside. Smoke! Kolla vilken one way smoke. Fy fan. Jag behöver bara no scope honom så dör han. Gillar du fan? Så orgasm pratar till dig själv bara, kolla den här one way smoker. Han är bara... Du kommer ta den här snubbens hund, hänga upp den, sen tänker jag... Fan igen. Jag tror han är där. Åh! Jag hittade den! Alltså vi tror att fan kan det så att... Vi bara pjow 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 och bara pang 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 och sen pang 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 pang. Fan, Ernie måste vara rätt så bra. Mm, han är bra. Ja. Jag tror han är riktigt så bra. Han är säkert klubbar. Nej, han är riktigt inte. Han är bara bra. Han är antingen global eller... Ernie, jag är global. Deploying flashbang. Det var min... Ja, va? Okej, han har på sin axeln igen. Okej, han har på sin axeln igen. Glöm, jag flashar, jag flashar. Ja. Jag flashar. Nej, fy fan. Jag flashar. Jag flashar. Hejdå. Alltså, jag orkar inte!
Ja, nej, snälla, släpp mig away. Släpp mig, jag vill ner. Släpp mig away. If you love me, let me go. Jag måste spela den här låten. Det är det där droppet när jag gör den här killen. Förresten, jag tror jag har blivit bra igen. Jag behöver inte uninstalla. Det är inte som en jävla knapp som du trycker på. Jag fick mig helt samma. Du utmanade hacker, bro. Åh, oh, okay. Du såg! Jättemålig. Get demolished, you cunt. Jag bara, get fucked in the pussy. Kolla, om man utmanar honom så blir han jättesur och börjar använda sina hacks mer obvious. Det är liksom han kommer skjuta mig genom väggar och sånt så fort han ser mig. Behöver jag komma av med dig, Joel? Mario kommer rövknulla mig. Va? Ja, men alltså sluta prefire mig! Vad är det? Jävla rövhåla! Ja, godnatt! Du måste inte säga det, Melvin. Piss on, B. Han är taggad mycket, så bara ta fram pistolen istället. Okay. Hur mycket är han taggad på en skala från 1 till 10? 57. Men det är inte riktigt tillräckligt. Jag tror Ernie kommer att finisha honom först. Mm. Fan, inte prefer honom. He's tagged 57. Var det han? Nej, han är ingenstans. Han bara ser för att han försöker bara prefer genom väggen. Alltså, ifall vi vinner detta... Han plantar A. Han prefires in i helvete. Nice. You deserve the fuse. Nah, you take it. Thanks man. Det var bara för du hade death kit. Ja, men det är skitsamma. Ruski style, yes, bled, ite nachoj. Jag lovar, han kommer sätta igång nu så han kan bara stå här och bara pju i huvudet på oss och genom vägg alla av ägga mellan oss. Så, här och bli av döden. Just suck with your low team. English. Okej. De visste när jag rushade att de stackade lobby. Eller han gjorde det. Har du rätt sig? Ja, han flashar. Okej. Var kommer de sen? Håller du glömt? Ja. Jag vill inte utmana det. Örat! Okej, de är dammiga. Let's win this. Can we say we won against the hacker if we win this? Because he's obviously hacking, right? Ernie, which rank is your main, my friend? You are really good. Throwing smoke! Decoy! Smoke! Deploying flashbang! Grenade out! Oh, I'm in there. The
om rövknullar. Hopp om vi är. Såg du det där, Marcus? He know your terror me. Show why Smurfs is better than Silver Hacker. Jag vill gå upp i. Men där sitter en kille där. Ja, jag sitter precis. Är de tre kvar? What? Vad gör okay, du? Försök ta dem en och en. Där har vi. Jag såg inte honom. Inte jag heller. Okej, okay, måste bli. Fem doppa, eller doppa och P90. Ja, vi kan droppa en mag 7 på dig. Ja, droppa. Jag vill ha en mag 7. Jag droppar jul mag 7, så doppar du in någonting till mig. Let's roll. Okay, shovel it. Let's try hard. Ja, men vi spelar med någon. De kommer gå outside. Yep. Bomben i lobby. Vad fan är det? Det är med lobby. Hey. Det är inte god ramp, sen så såg de att det var folk där, så gick de om man har det så. Ja. Oh fuck! Ah, ja, okej. Okay. Vad är de nu? Jävla skitan. What? Okej, okay. CTA. Men varför? Jag kan inte ens pika. Fuck, Ernie är dåligt ställe. Hallå, alltså du måste hjälpa honom. Du måste hjälpa honom. Det kommer en kille här bakom mig. Du måste hjälpa den, nej. Ah, oh, fuck. Nej. Så, vad jävla här. 47 kills. Vad lämnade... Alltså jag ska se denna matchen. Watch your match. Ja, jag vill se den. Måste jag ladda ner den för att titta på den? Ja, men det tar typ 3 minuter. Ja. Alltså, vad fan var det här för match? Jag vet, men det var den där killen som gick så bra. Ja. Alltså, han var riktigt dålig. Jag vet. Okej, här är hans stats. Andra rundan, 3 kills. Tredje rundan, 3 kills. Fjärde rundan, död. Femte rundan, 2 kills. 1 kill, 3 kills, 2 kills, 2 kills, 2 kills, 3 kills, 2 kills, 3 kills, 2 kills. Död, 1 kill, död, död, 1 kill, 1 kill, 1 kill, död. 2 kills, 2 kills, 2 kills, 3, 3, 2, 3, 1. Kolla hur det är efter han kom tillbaka. Kom tillbaka. Ja, men det var när han död. Det var när han död... En KO och död. Det var då han var borta. Okej, ja, absolut. Yes. Men Plön, du får ju klippa upp en bra video med detta. Och jag tycker, för recordade du det där när han snubben sprängdes med granat?